هل صغر السن ممكن أن يعيق الإنسان للوصول إلى الحق؟ بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة. Ytterligare namn det var Abdul Haq. Jag är 18 år gammal. Jag konverterade till islam när jag var 14 år gammal. شاب صغير السن بحث عن الحقيقة، وبالرغم أنه لم يجد الإسلام في المسلمين إلا أن الله أعانه للتعرف على دينه بطريقة أخرى. السويدي عبد الحق. Mitt liv innan islam var som en vanlig tonåringsliv. Träffa kompisar, hitta på några roliga saker. Jag var i och för sig ganska ung. Så ja, det gamla vanliga, vad ska man säga. Hitta på några kanske dumheter och olika saker. Jag har inte varit någon bråkstake om vi säger så egentligen. Jag var kristen. Som mina föräldrar. Fast de tog inte åt sig religionen som resten av mina släktingar. Jag gick söndagsbönen om vi säger så, i kyrkan. Tände ett ljus för någon person som har gått bort eller så vidare. أنت قبل إسلامك كنت في حيرة كبيرة جدا. لماذا لم تقتنع بالمسيحية؟ Jag har alltid trott på endast en Gud sedan första början. Men när jag fick mer känslan av att söka vidare inom religioner och så vidare, så trodde min familj och min släkt på en sak, och att Gud var antingen Jesus eller Jesus var Guds son, eller treenigheten. Men den här tron hade jag aldrig haft i mitt hjärta. Så jag började lite med mitt sökande i kristendomen, men jag fann inget svar. توجهت بعد ذلك مباشرة إلى الإسلام بعد المسيحية؟ Nej, innan det så var det buddhism som poppade fram. Eftersom vi studerade i skolan. Men det var inte samma kontakt som man säger som med Gud som jag kände att det borde vara. Som jag alltid känt att så här ska det vara. Så där heller så fann jag inget svar. Så jag fortsatte gå vidare. Jag var vilsed. Jag sökte efter svar. Lite efter en lösning. Så jag började surfa på internet. Islam poppade fram. Men islam har alltid varit framför mina ögon. Eftersom mina kompisar som muslimer har jag haft runt om mig hela tiden. Men islam har aldrig kommit som en tanke. كان له العديد من الأصدقاء المسلمين حوله، ولكن من الغريب أنهم لم يتحدثوا معه عن الإسلام أبداً. وهذا أمر خطير جداً، أن تكون مسلماً ولا تظهر جمال هذا الإسلام سواء بشكل مباشر أو غير مباشر. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم حثنا على هذا الأمر فقال: بلغوا عني ولو آية. Sen så poppade upp islam. Så tänkte jag har varit på en sökandes väg. Så det poppade upp Koranen på internet. Så jag lyssnade. Jag förstod ingenting vad som sades, men det tilltalade mig. Och därefter jag fortsatte lyssna. Och därifrån det gick vidare. أنا أريد بالتفصيل شيخ عبد الحق أي سورة سمعت من القرآن ومن القارئ اللي استمعت إليه هذه السورة؟ Det var Sura Yasin. Och sheikhen som reciterade var Maher al-Mu'ikli. ما شاء الله. Tror jag det var. Hela suran, det var, vad ska man säga,
Det var den första som poppar upp, så det var den som gav en impact. Så därefter jag försökte lära mig att memorisera den. Men det, man kunde inte läsa Koran på arabiska och så vidare, så det blev lite svårt. Det är inte så att man tappar lite, men man har försökt där utefter. يا إله الكون يا المولى العظيم يا كريما منه قرآن كريم ردل القلب سطورا من ضياء راجيا أن يغسل الذنب العظيم. سبحان الله، تأثرت من سماع سورة ياسين وأنت لا تعرف اللغة العربية؟ كيف؟ Nej, jag fick en onormal känsla som jag inte hade känt förut. Jag fick typ, håret reste sig. Jag fick en rysande känsla i kroppen. Och då jag kom till den punkten där jag också förstod att det här var jag letade efter. Och det här var sanningen för mig. أنت سمعت كتاب الله سبحانه وتعالى وتحب سماعه. ما الذي أعجبك في القرآن وجعلك ترتبط فيه هذا الارتباط شيخ عبد الحق؟ Det är Allahs ord. Det känns, det kommer rakt i mitt hjärta. Man blir lycklig, man blir glad och man finner ro. Om man är stressad, man lyssnar på Koranen, man är helt lugn. أمعنت في آياته فأنست في صفحاته ورشفت من نفحاته ما أعذب القرآن. بعد سماعه للقرآن انشرح صدره، فبدأ يقرأ ويبحث عن الإسلام، فقرر أن يدخل في الإسلام، فدخل على اليوتيوب وكتب عبارة: كيف أصبح مسلماً؟ Jag sökte på internet How to become Muslim. Det kom upp ett YouTube-klipp och det här YouTube-klippet sa shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Och jag satt där för mig själv och sa efter detta klippet och jag sa min shahada. ما شاء الله ما شاء الله. كيف كان شعورك وأنت تنطق بالشهادة لوحدك؟ Wallahi, det känns i hjärtat. En obeskrivlig känsla. فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة سماء بل شفاء بل هداية لماذا أنت لم تدرك نعيما. كانت لك حالة خاصة في طريقة إسلامك ولحظة النطق بالشهادة، نطقت الشهادة لوحدك ولم تخبر أحد بإسلامك وجعلت هذا الأمر سر بينك وبين نفسك، لماذا؟ Eftersom alla mina muslimska vänner som jag hade då var bortresta utomlands. Så det var lite, kändes lite ensamt också, för jag kunde inte dela med mig glädjen med mina vänner. Så jag väntade ett tag tills de kom hem, och så när jag berättade för dem, de blev riktigt glada, alhamdulillah. وهكذا تستمر القصص وتؤكد أنه من بحث عن الإسلام بقلب صادق لا يملك إلا أن يؤمن بما جاء به محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Och det bästa jag förde med islam var Guds enighet, at-tawhid. Och det är det som Allah vill från sin skapelse. Jag har aldrig haft någon dålig bild av islam faktiskt. Aldrig tänkt att så här är muslimer, så här är islam. Jag har tagit åt mig vad folk har sagt förut. Jag har varit öppen i sinnad. Så jag har inga fördomar för eller något sånt där. بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى. كان المدى أشواك حتى كساه الندى والقلب قد أرضاك يا رب حين اهتدى يا رب حين اهتدى. ظهر الإسلام في السويد تقريباً عام 1945 عندما هاجر التتار إلى العاصمة السويدية ستوكهولم التي نحن فيها الآن، ومنذ ذلك الحين وعدد المسلمين في تزايد والحمد لله. أنت ما شاء الله يعني أسلمت صغير سن، وأنت تعيش في هنا في المجتمع السويدي، مجتمع يعني غير مسلم، وأنت مسلم الآن وبهذا العمر، هل تعتز بإسلامك؟ Ja, alhamdulillah. Jag är väldigt stolt
på vissa fronter det kan vara lite svårt, man stöter på vissa förhinder och sånt, men alhamdulillah, man känner den välsignelsen från Allah subhanahu wa ta'ala. Du känner dig lite annorlunda jämfört med folk, du ser vad som är rätt och vad som är fel, och alhamdulillah, det går inte att beskriva den känslan också. Alhamdulillah. Mitt menande till mina muslimska bröder och systrar runt om i världen är att ta inte islam för givet. Gå inte i förlust den här fina välsignelsen ni har fått som är islam. Praktisera er religion fullt ut så mycket ni kan. Bidnillah, ni blir vägledda till rätta och vi alla möts i Jannah. Bidnillah. وهل تريد أن تدعو كل أصحابك؟ هل تتمنى أحد من أصحابك أن يدخل الإسلام ويشعر بهذه البركة والشعور الإيماني الذي تشعر به؟ Ja, wallahi. Det är många vänner som jättefina människor som älskar att bara de får islam i sitt hjärta. Wallahi, det har varit perfekt. من أكثر شخص تتمنى أن يدخل الإسلام وتراه بعينك ينطق بالشهادة؟ Hela min familj. Hela min familj والله. من العائلة؟ أمي أبي كله. هل تدعوهم إلى الإسلام؟ هل تكلمهم عن الإسلام؟ نعم. Men det är svårt. Jag har försökt göra da'wa sen första dagen faktiskt. Men det är svårt. De har sina andra livsprioriteringar i livet. Men khair inshallah, jag försöker så gott jag kan. يعني هذه رسالة إلى كل الشباب الآن المسلم الذي يرى عبد الحق ما شاء الله تبارك الرحمن وهم مسلمون. انظر إلى هذه الهمة. الآن هو دخل وعمره 14 عاما دخل في الإسلام، والآن له من العمر ما شاء الله تبارك الرحمن 17 عاما، تقريبا 3 سنوات في الإسلام. وانظر ماذا يريد أن يسلم أباه وتسلم أمه وأخوه وأخته، ويراهم أمام عينيه وهم على الإسلام والإيمان. أسأل الله سبحانه وتعالى وأنا أدعوكم الآن وأنتم تنظرون إلى هذا الشخص المسلم أن تدعوا له بإذن الله عز وجل بأن يحقق له أمنيته وتسلم أمه ويسلم أباه وأخته وبإذن الله أخوه وكل من تريد بإذن الله عز وجل. Mitt meddelande till alla icke-muslimer där ute är: tro inte på vad media säger och tro inte på vad opålitliga människor säger om islam. Gå till förstahandskällan, Koranen, och sök själv information om islam. Varför? Jo, för att det är sanningen. Det är verkligen sanningen. Det finns inget annat bättre än islam. هل تضايقوا عندما دخلت في الإسلام والداك؟ Nej, faktiskt inte, alhamdulillah. De blev mer förvånade. Min pappa sa, vänta tills du blir äldre. Det är ett stort beslut att ta när du är ung. Min mamma sa, detta är bara en period i ditt liv. Vi kommer gå vidare. Efter hon visste att jag har letat efter sanningen. Hon sa, vi kommer säkert gå över. الإسلام عظيم وديننا الإسلامي سمح مثل ما أنت قلت لوالدتك. الإسلام وإن لم يسلم أبواك فهو يأمرك ببرهم. الله سبحانه وتعالى في سورة لقمان يقول: وإن جاهداك على أن
تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Alhamdulillah, i dagsläget, min relation med min familj och resten av släkten, om jag säger så, är mycket bättre, alhamdulillah. Jag försöker så gott jag kan och spendera så mycket tid som helst med dem, men de har också sina jobb och sina arbeten, så det blir lite svårt. Men alhamdulillah, de har accepterat mitt val som muslim. De försöker förse mig med saker och ting som jag själv kan fixa annars, men till exempel fixa halal-mat, och de förstår saker och ting som inte bör vara framme och saker som dessa. De accepterar att jag går iväg ibland, jag ska gå och be och saker som dessa. هل تذكر أول صلاة صليتها بعد إسلامك وأول سجدة سجدتها لله سبحانه وتعالى؟ Vi ser ungefär 3 månader efter att jag tog min shahada. Och i det tillfället när jag, för min första bön, det var... jag kände bara glädje och lycka, och jag tackade Allah att han hade äntligen väglett mig. Och jag slapp leta så mycket efter den stanna vägen. Så att det kom till en punkt där det blev rätt, alhamdulillah. بكتاب الله للنور اهتديت ليا ماض نادما عنه مضيت نحو باب الله ذلا فانحنيت راجيا أن يغفر الذنب العظيم. I dagsläget så, efter att bli muslim, alhamdulillah, långt tillbaka. Jag medverkar i 2 olika da'wa-fronter, om man säger så. Det ena projektet går ut på att dela ut Koranen till icke-muslimer. Vi står på stan och delar ut till folk som kommer fram själva och tar ett exemplar. Det är helt gratis. هؤلاء هداهم الله سبحانه وتعالى بالقرآن، والآن هم يقومون بتوزيع هذه المصاحف في بلادهم لأنهم عرفوا أثر هذا القرآن على هداية البشر. ما ودكم تشاركوني في توزيع هذه المصاحف؟ Och det andra är da'wa mitt på stan, Street Da'wa. Vi har dialoger med människor, de ställer massa frågor. Vi kör vissa metoder, snackar om Guds enhet och ställer massa frågor till dem, så de accepterar och så vidare. Sen vill man utgå därifrån. الله سبحانه وتعالى يقول: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. ونحن بإذن الله عز وجل راح نعطيك هذه المهمة أن نوفر لك دورات شرعية تتعلم العلم الشرعي، ثم تنطلق إلى الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. شيخ عبد الحق الذي يتكفل بهذا الأمر إخوانك بإذن الله عز وجل في موقع نون للقراءات. أنا فخور بك يا شيخ عبد الحق، وأتمنى كل الشباب الآن الذين يرون هذا النموذج الرائع الذي دخل وهداه الله سبحانه وتعالى إلى الإسلام بأن يحتذوا هذا الحذو المبارك. بنهاية هذه الحلقة هذه هدية يا شيخ بسيطة جدا من بنات في الأردن اسمهم بنات فينا خير، يعطونك هذه الهدية ويسألونك الدعاء. Om jag jämför Bibeln med Koranen, det är 2 olika saker, helt olika saker. Bibeln var som att läsa en vilken bok som helst, men när det kommer till Koranen, det är en annan känsla, det är en mäktig känsla, det känns i hjärtat, och den känslan är obeskrivlig och mäktig. بعيدا كنت لكن حين جئت بأول وهلة منه اهتديت وأنت عرفته مذ كنت طفلا لماذا قلب بعض الناس ميت لماذا قلب بعض الناس ميت عتابي أمة القرآن حب بكم فالهجر للقرآن ذنب سيشكون الرسول غدا أنا أرضى غدا ماذا نقول
عتابي أمة القرآن حب بكم، فالهجر للقرآن ذنب. سيشكون الرسول غدا أنا أرضى